Av alla de som har spelat Carl Hamilton, vem skulle du säga är den riktiga Carl Hamilton? Nej, men är inte den riktiga egentligen Persbrandt? Nej, men alltså att han är Persbrandt igen, jag tycker han passar till allt. Nej, men han är faktiskt fantastisk. Alltså i Beck-filmen är ju min favorit, alltså när han har långrocken och liksom så här. Oj, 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 vilken svår fråga. Men jag tror att Mikael Persbrandt är den absolut bästa, största favoriten i Sverige. Jag gillade Stellan Skarsgård. Lite mer den här intellektuella, lite mer äldre stil, en gammal stil på något sätt. Persbrandt är ju mer action. Persbrandt. Ja, några sena 80-tals, början av 90-tals skräckvisioner av Stefan Sauk som Hamilton. Men nej, Persbrandt är rätt enkelt val faktiskt. Förra filmen som Persbrandt gjorde då tyckte jag var väldigt, väldigt bra. Så jag är nog benägen att hålla med faktiskt. Jag tycker han är väldigt bra. Vad är det han gör som är så bra? Vetet, men han har ju en unik blick. Han är, den tränger liksom igenom allt. Han är intensiv, han är en bra personlighet att göra den här typen av roll tycker jag. För mig är det Persbrandt, dagens Hamilton. Jag tycker att han är suverän på sitt skådespeleri och att han verkligen har det fysiska för att spela en äkta Hamilton. Jag tycker det. Men vad är det han har som de andra inte har? Jag tycker Mikael är lite sexy faktiskt. Jag säger Sauk än så länge. Vad är det han gör som är så bra då? Nej, men jag tycker han... Vänta, har Stormare kört också va? Nej, men jag säger Sauk. Nej, men han är... Han är lite polisiär, börjar tappa hår och sånt där. Ser lite vanligt ut. Då säger jag Stellan Skarsgård. Varför då? Det bara kom till mig nu. Vad tycker du om Mikael Persbrandt som Hamilton? Det vet jag ju inte ännu, men han blir säkert jättebra. Det har ju smygit ut sig lite sådär nakenbilder på honom. Det ser ju lovande ut.